Så allesammans, hjärtligt välkomna hit till Öresundshuset och nu! Det är ju, råder ju höststormar utomhus och det är ganska glest på gatorna men här inne är värmen som vanligt stor och mycket folk och gott om vin och bröd. Jag har en känsla av att det är samma bröd vi har haft hela veckan. Men nu kommer vi få danska här på, besök på scenen, så nu lär det gå åt. Eh, vi har också med oss tittare. SVT, hej. Eh, det är ju då Forum Almedalen som eh, sänder klockan 13.45 i SVT2. Det vet ju ni som tittar på tv. redan. Men ni andra som är här kan gå hem. och Vad var det som hände i morse? Kul att ha er här i alla fall. Vi har ju gjort detta nu hela veckan. De här morgnarna bytte ämnen på i morgon studion och eh, idag så ska vi prata om sanning eller fejk. Påverkades valen i Sverige och Danmark av väljarnas beteende på sociala medier? Så Vi ska prata om eh, trollfabriker och om fake news och annat. Och vad är sanning och vad är falskt vad gäller fake news? I den mån vi kan reda ut det. Det blir många metan har en känsla av. Som vanligt har vi teckentolkning. Kommer de med i bildrutan? Ja. Tack. Det var bara någon som ropade. Ingen vet inte svaret. Men det var måste. Eh, så att, eh, hoppas att alla kan följa med. Ni har eh, de som är i lokalen. Ni kan trycka i er dansk vinerbröd. men ni har även eh, påläggschoklad. Detta är exotiska och mycket näringsriktiga eh, livsmedel. Eh, och som vanligt, GDPR gäller. Vill man inte synas eller höras så håller man sig. Längs med väggarna. Det är typ så vi jobbar. Då börjar vi. Eh, jag ska välkomna två stycken gäster upp på scen eh, i De här Det är två stycken som är väldigt kunniga i det här ämnet. En som har eh, tankar kring, eh, kring fake news och eh, sanning och falskt, eh, falskt men också utifrån ett svenskt perspektiv, nämligen Emma Frans. Hej. Varsågod. Tack. Och även då direkt ifrån Danmark och Andreas Krog Välkommen du också. Tack. Eller säger jag Krog. Yeah. Krog Krog ska det vara. Välkomna hit. Andreas, är, det, är detta en myt eller trycker ni vinerbröd på, mor på morgonen Nej. Det är, som man... är det någon dansk som gör det? Överhuvudtaget? Måske eller har ni bara en trollfabrik som skickar ut en känsla av att... Kanske om söndagen. <laughs> at... ah, må det heter ju Danish på engelsk. så uh, alltså, vi, vi gott ta lite ansvar för det. Ja. <laughs> men, du, men, men är det då vanilje eller är det choklad? Det är lite efter vad man, vad man är till. Ja. Uh, jag jag föredrar vanilj. Okay. Har du någonsin haft uh, vinerbröd på... Uh... Nu får du inte säga frukost, för då kommer han börja äta lunch. Uh, utan då är det morgonmat. Här, jag har nog aldrig ätit det, och jag är, är förskräckt. Nu får du slappna av. För vi var lite kontinentala? Att yeah. eh, Andreas, som gentleman. Yeah. Eh, det är samma ord på danska, va? Ja. Yeah. Yeah. Mm. Jag tror att det är det. Engelska. –Det Vi har många engelska uttryck. på danska. Yeah. Yeah. Elevator och weekend och sånt. Har ni inte det på svenska? Nej, vi har hiss, och tv oh, yeah. och yeah. helg. Okay. <laughs> Jag tittar på Europa, Jaha, ja, det är det. det. Eh, hur går det med din danska? Den är lite dålig. Men... Har, du förstå, har du förstått någonting hittills? Eh, nej, men jag förstod att det är wienerbröd på bordet. <laughs> <laughs> hey, det är ju ett, av, ett av fem ord i alla fall. Det är ju bättre än många. Fall. Eh, hugg in här. som sagt. Va? Vi ska bara... Ha lite prestation. Emma, du har ju nu ju blivit Årets, årets folkbildare. Yeah. Vilket pris att får Berätta, vad, vad fick du det för? Studieförbundet Vuxenskolan. Ja. Mm. Eh, och uppmärksammar just mitt arbete med att eh, komma åt det här med desinformationen på nätet och falska nyheter. Och vad är det som har gjort att du, du har även vunnit eh, journalistpriset i klassen Årets röst? Ja för just detta arbetet. Yes. Vad, är, vad är det som gör att du är så passionerad kring den här frågan? Alltså jag är ju eh, forskare i grunden, men eh, jag har väl känt då att uppstår väldigt mycket problem när forskning och vetenskap inte når ut. Och det florerar väldigt mycket falska påståenden och myter på nätet. Och, eh, jag såg ganska tidigt att det florerade mycket falska påståenden kring just det här med vaccin till exempel, eller de evidensbaserade behandlingarna mot cancer, eh, och att människor faktiskt väljer bort behandlingar som är vetenskapligt bevisade effektiva och väljer då mer alternativa eller avstår från vaccin för att man tror att det är farligt mm. och inte effektivt. Eh, så, så därför tänker jag ju liksom att forskning på något sätt är meningslöst om man inte når ut med eh, kunskapen också till människor. Så, så det, det är inte från det traditionella nyhetsflödet utan det är från vetenskapshållet som du har engagerat dig i, i, i frågan? Eh, Andreas, du driver ju en eh, oberoende nättidning. Alltingets danska portaler, Forsvar och Arktis. Ja. Ja. Kan du berätta, var det rätt? Ja, men det är, är ett, ett stort danskt mediehus som skriver om, om politik inom olika ämnen. Vi har också en, en, en svensk filial faktiskt, som täcker några ämnen i riksdagen. Och, ja, men jag skriver som Forsvar om, om Arktis. Och, och, Också mycket vad som sker inom det vi kallar Riksförbundet, alltså Danmark, äh, Färöarna, äh, Grönland. Vi är ju en riktigt stor makt, vi är ju äh, med, med Grönland och, och det hela. Inte? Så äh, är vårt äh, försvar är ju inte äh, något att skriva om. gengäld är vi medlem i med Nato. Så, så, men ja, men, men, men en... varför bestämmer du dig för att starta en oberoende tidning om detta? För det är, jag tycker att det är, är spännande, storpolitiskt, och äh, försvarspolitik, säkerhetspolitik, är ju också spännande, för att, äh, utan det så... Alltså, det, är, det är ju det är liksom fundamentet under, jag vet inte om man ska kalla det hela äh, välfärdssamhället, äh, det är ju att, att vi kan vara trygga. Det, det tror jag, om, om någon man kan se här på, på Gotland, äh, som ju i övrigt är tidigare dansk. Liksom. Ja. Skåne och, och, och... Det är värst vad och... du håller på och markerar. Ja. Äh... <låder> Vi är vänner. Eller ska vi prata om freden i Roskilde? Det är det ja, det är. Ja. Ni vet om att ni var tio gånger så många som vi, men ni glömde bort att räkna hur många vi var. Eller, eller blodbadet i Stockholm. Ja. Ja. Var Välkomna hit till detta. <laughs> men, men, men utifrån det här perspektivet som ni, ni ger in, ni är oberoende aktörer i det avseendet, är det en nödvändig så att säga, ny roll för att, att, att den här tilliten här, att vi, vi behöver nya typer av aktörer som kommer in och bevakar för vi litar inte på de gamla? Ja, dels det, men sen så tror jag ju också att människor som har olika typer av kunskap också har mycket att bidra med nu för tiden när det florerar en massa felaktiga påståenden. Att det finns också aktörer som är där och faktiskt sprider korrekt information och fakta. Ja, men det, det är ju det nya. Uh, jag vet inte om man ska kalla det för uh, uh, krisplats men, men det är ju Det är ju för att vi får mer viden och, och så är det ju också lättare att dela den viden på, på internet, som en viden som kanske inte nödvändigtvis är, är, är riktig för att vi, vi själva blir våra egna små medier som kan, kan distribuera uh, nyheter och göra nyheter. Men om man har lyckats med att för Vad jag har förstått kring idén med desinformation och fake news, det behöver inte att det är sant eller falskt, utan det räcker att man sår ett frö av tvivel mm. kring allt möjligt. Och då tvivlar man ju på det du säger och det du säger. Varför ska jag lita på er? Vad är sant överhuvudtaget? Och så går man runt med ett grundläggande tvivel i, i alla möjliga eh, sammanhang. Men in, innan vi kommer på det, kan vi bara få en känsla, hur, hur utbrett är detta? Som ni, vi har haft val, EU-val i Sverige och i Danmark, men ni har ju haft ett, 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 ett så kallat riksdagsval då i Danmark, val valt i parlamentet. Hur, hur utbrett har det varit med påverkanskampanjer och med fake news? Och ja, men det, är, det är svårt att spåra direkt tillbaka till några någon stater, sånt, men, men det är ett, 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 ett stort högerorienterad miljö som är mycket bra till att ha äh, nyhetssidor som ser ut som om att det är äh, allmänligt äh, trovärdiga nyheter. Och de gör netop det som du säger, inte så mycket att presentera direkta falska nyheter, men, men skapar äh, splitt och, äh, och misstid och, och vinklar mycket skarpt på, på, på någon, äh, Och, och, och vem, vem är det? Vi pratar ju ofta om att det är ryska påverkanskampanjer. Det kan man säkert tvivla på. Äh, men vem, utifrån ditt perspektiv, vem är det som som försöker påverka det här lilla oskyldiga valet i Danmark? Det var inte så mycket direkt påverkan under själva valkampen, men vi såg några saker i perioden upp till, med Rasmus Paludan, stram kurs som var mycket höjorienterad, som brände av och ting. saker. Det blev verkligen överdrivet. Den oro så var på grund av att han hade gjort de ting blev blev upp av bland annat högerorienterade. Men, men, men det är svårt att sätta fingrar på precis vem, vem det är. Men, men är det, kan det vara så rent också att det finns just extrema krafter som med stram kurs som går fram med en typ av nivå av högerextremism som inte har synts tidigare överhuvudtaget och sedan gömmer man sig bakom det där är fake news? och det där så att man det är egentligen sant vissa saker men man, man håller på att odla ett landskap vad som, är, vad som är falskt och sant så att man kan egentligen säga vad som helst. Ja. Är det det som pågår? Ja. Var, och och EU-valet, var det samma sak där eller var det skillnad mellan? Nej, ja, det var mycket detsamma. Det de kördes lite liksom de, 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 de valkamper oven, oven i hinanden. Jag tror att man pratade øh, med, med, med EUs överordnade, Stratcom och så, de hade egentlig regnet med att det skulle vara mer eu att vi har några ryska medier, som heter Sputnik och, och RT, och de, ähm, de kör en sådan blandning där äh, de vinklar väldigt skarpt. Och, och jag var och besökte dem i Moskva och de lägger ju inte skuld på att det de skriver om när de skriver om Europa, det är, det är migration och migrationskrisen och sådär. För de försöker liksom skapa ett intryck av att, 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 att det är det där vi har splitt Europa. Hade. Och Det var, de här, där var något, något oro på, på Nørrebro i Köpenhamn efter att Rasmus Paludan hade varit där och bränt ner koranen och kastat den, och och den. Den, den oro där var, eller oron där var i den bydelen, det fick, fick de medierna uh, verkligen lyftet, lyftet högt. Det, det, ja, och det, och det, det var väl många som menar just ja. att, att uh, idén med att, att vara så, var så uh, provocerande var ju att hålla på tills tills det smällde till någonstans och då fick man en nyhet som man kunde... Ja, Och så ska man huska på att, att, att de här medierna arbetar väldigt långsiktigt. Det är inte så att de startar en månad före EU-valet. Alltså... Det, det, det handlar generellt om att at skapa oro øh, och ustabilitet. och det såg vi i förbindelse med, jag vet inte hur stor debatt det var häromkring, men øh, der var i december månad øh, var det den här debatten om sådan en migrationspakt, Marrakech-avtalet, som, øh, som alla länder i FN skulle underskriva. Och den var det ingen der hade hört om i oktober månad och plötsligt så var det ett ett äh, debattemne debattämne i Danmark. Äh, integrationsministern Inger, Inger Støjberg ville inte ta ner den så statsministern Lars Løkke måste själv ta ner Och där såg man lige plötsligt att det var en, en kämpe debatt och, och vi var inne och, och se på att det var falska profiler, bots på nätet, som spred den slags slags mm. ut och så vidare. Och så vidare. Ähm, och, och det, det var i alla fall tydeligt ett exempel på att det var någon som hade satt ild Ilon eller något där i, i hela Europa, att det plötsligt var och Det var mycket tvivel om vad innebar den där migrationspakten innebar. Det var många som sa att nu kommer äh, hela äh, Nordafrika rulla in över, äh, på, på, grund av, på grund av den pakt. Och Det var också någon som sa att det gjorde de inte. Men, men det skapade den där, den där tvivel. Det, det var, äh, var nog det tydligaste exemplet vi har sett. på det. Hör, äh, utifrån det svenska EU-valet, har, har du någon känsla för äh, i vilken mån det förekom äh, försök till påverkan? Det förekommer ju och man kan ju också se att det, man ser ju toppar inför val, EU-valet men också riksdagsvalet i Sverige. Och syftet med det här är ju ibland att påverka, men det kan ju också handla om att det finns en sorts ekonomiskt incitament bakom det här också. På och vilket att man sätt se, ja, men Att man vill ha trafik till olika webbsidor och så märker man att en viss typ av påståenden tenderar att uppmärksammas, eh, få trafik till de här sidorna och, och få människor att klicka. Så att ibland kan det ju vara att man faktiskt vill påverka opinionen, eh, men ibland kan det bara handla om att man på något sätt matar ett behov som finns. Eh, och det har man ju också kunnat se i eh, undersökningar från Sverige, att i Sverige har vi högt förtroende för medierna, förutom när det till exempel gäll, gäller rapporteringen kring in, invandringsfrågan. Och Det verkar ha varit lite en grogrund också för att producera falska nyheter som handlar just om eh, problem med invandring och immigration. Men, men, men så, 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 om det om vi nu, de, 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 de ryska perspektivet, om man nu kan tala det som något enhetligt. Som jag uppfattat det, så när det gäller att påverka Baltikum, så var det ju... Det här gäller då för folk att inte gå och rösta. Här, här ska vi på något vis dämpa intresset. Medan eh, när det riktar sig mot Tyskland så är det för att det framstår, nu ska EU framstå som korrumperat. Eh, stämmer den bilden? Är det, är det, är det, kan man säga att det finns olika strategier för olika delar utav... Alltså det kan ju vara olika tillvägagångssätt men ibland kan det ju handla om bara på något sätt som du säger att så ett fram misstag eller att på något sätt öka splittringarna och motsättningarna. Liksom underminera förtroendet också för institutionerna i samhället. Så att, eh, jag tror att Det kan se ut som, kanske, som att man har olika syften men i grund och botten kan det vara olika strategier bara för att liksom, öka splittringar och destabilisera. Och, och, och Vem ligger då bakom detta? här? Går det att säga enhetligt att vi vet vem det är som ligger bakom och vad är syftet? Ja, men alltså det, jag tror att det, som sagt, det kan finnas de som bara är ute efter att tjäna pengar som egentligen inte försöker liksom sprida ett politiskt budskap utan bara matar någon sorts behov som gör att människor klickar på, och att man får mycket trafik till sina webbsidor. Men man vet ju också att det finns utländska makter som påverkar, och bland annat då Ryssland. Och där verkar ju syftet vara att ja, det kan vara olika sakfrågor som man vill påverka i men också destabilisera. Mm. Och det har ju också florerat väldigt mycket liksom generellt falska påståenden om Sverige och att man har målat upp en liksom kanske då bild av att vi har väldigt mycket problem i Sverige på grund av att vi har haft hög invandring. Och där kan det ju finnas också på något sätt ett syfte att man vill måla upp ett exempel där liksom det inte har fungerat på ett bra sätt för att man kanske då vill påverka eh, eh, den, den nationella politiken eller påverka. Håller du med? Ja, ja men det är det det alltså, ett mycket bra exempel där man går in från sida. Det, det, det har efterrättelsetjänsten slått fast. Det är i Katalonien, alltså hela den här självständighetsdebatten där nere. Man går ju in och ser på vad är vad är de aktuella ämnena i de olika länderna. Vad är det, där man kan, är det Vilka knappar är det man kan trycka på i, i det precis landet? Det för ingen tvivel om att, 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 att de har haft en finger med i spelet i, i, i Katalonien och upprättat den där äh, lösryckningen. Äh. Mm. Men är det så, om man, jag läste någonstans om att, att det är folket i världen som så att säga sprider mest fake news vidare... Äh, jag vet inte om det var, men Sverige låg väldigt högt i detta. Svenska skickar gärna vidare. Amerikanerna var äh, aningen högre, men vi låg väldigt... Mm. Är det så? Är vi, är vi ju speciellt dåliga på att, så att säga sova i detta? Alltså, det är svårt att säga. Alltså, finns det tillförlitlig statistik på det? Ja, alltså, det, det finns ju studier där man har tittat på det här men det behövs ju liksom större och mer omfattande studier för att kunna säga att det här liksom är en generell trend. Men jag tror att i Sverige så har framförallt den här liksom invandringskritiska typen av falska nyheter fått väldigt stor spridning. Och, mm. tror jag, och, och ta som sanningar bland, bland folk. Ja, och jag tror liksom att orsaken till det är liksom att, eh, att det kanske har funnits en efterfrågan på någonting. Att man har känt liksom att eh, de traditionella medierna de mörkar det här. De rapporterar ju inte på ett sanningsenligt sätt. Eh, och att Det har liksom blivit en grogrund för att man ska liksom på något sätt på Att det ska finnas ja, en efterfrågan på det här och då att man, man är väldigt benägen att dela det. Men är, men är, det, är, det, verkligen, är det verkligen så det går till? Jag menar att vi tror inte på, de, på de, de traditionella medierna, därför skickar vi vidare. Är det inte mer bara ”titta, här kommer en nyhet, vad intressant, den skickar vi vidare”? Alltså att, att, det är någon, att det är någon naiv grundsyn. Det här står till tidningen. så det är det Kan inte vara så? för jag menar Vi hamnar ju väldigt högt i tillitsmätningar och vi tror på, på myndigheter i högre utsträckning än många andra. Så vi är ju vana vid att lita på samhället. så när Det kommer det har stått i tidningen, tittade i en bild på det. Alltså, att man... Så kan det nog absolut vara också. Och där kan man ju också se eh, Många tror ju att det är liksom unga människor som inte tänker tillräckligt kritiskt. Men det finns ju också forskningsstudier som faktiskt visar att personer som är 65 år och uppåt är de som är mest benägna att dela falska nyheter. Eh, vilket jag tycker är väldigt intressant faktiskt. Eh, men där tror jag faktiskt att det kan... precis fnissas det, som ser... det är bland PRO-leden här ute. Det är inte sant, eh... det är inte sant. Men det tror jag faktiskt är beror på det som, som du eh, att vi är säger, liksom att en... vi är fostrade också, att särskilt saker når oss i skriftlig form, vi är ganska, ganska vana vid att rykten man hör på stan, eller något som ett barn säger till en, där är man liksom ganska kritisk, och kanske inte eh, tror på det per automatik. Jag är väldigt kritisk till de historier mina barn kommer hem med. och har hört från de <laughs> Nej, men jag, jag, jag sa det här om dagen. jag gillar ju det finns ju en gång om året som vi verkligen Eh, beter oss på ja. ett bra sätt. Det är första april. Exakt. Och, ja. Då läser vi ju tidningar och mer... Ah, vad är sant här? Kan detta vara sant? Nej, det kan det inte. Jag, alltså det, ja. det, det, vi borde ju läsa tidningen mer, Precis. som vi gör första april. Varje Exakt. Har ni första april-skämt? Ja, ja. Men, men på... Varje dag. På allting. På, på <laughs> På, på mitt medie, på alltinget, där, där laver vi inte 1 april äh, nyheter. Simpelthen fördi att med, med Donald Trump och där sker så många ting ut i världen, där man tänker att, alltså, som lika så gott kunde ha varit en, en 1 april nyheter. Äh? Så, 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 så vi är lite kedliga på, på, på det punkt. Det finns ju en tvång kvällstidning som hade fin fem fel, <laughs> att man la det på tidningen varje dag. Vilka är de fem felen? Och så får vi skicka in. Ja, Det var bara en tanke. Men, men kan det vara så utifrån... För Jag menar, eh, samtidigt... Eh, jag läste ifrån en, en text ifrån eh, nordiska... Eh, Nordiska, rådet, nej, nordiska ministerrådet. Eh, det var Ulf, vars namn jag nu glömmer. Han har skrivit om eh, tillit, det nordiska guldet. Och När vi går in i en tid av eh, artificiell intelligens och ett komplexare sam samhälle överhuvudtaget. Att just den här tilliten och att vara tillsammans är kanske vår största tillgång mm. i de nordiska länderna. Hur och Just den här fake news, den här det här tvivlet, kanske så att säga förstör vårt samhälle mer än många andras. Kan det stämma? Ja, och det är ju därför att, äh, att, att vi sänder vi nyheter äh, vidare så hurtigt. Det är ju för att vi har tillit till att, att, att det är riktigt, för det står ju på, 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 på ett medie. Äh, men, men vi ser så också en ökning äh, misstroende till makthavarna i, i samhället. I Danmark har vi en stor diskussion om uh, mobilstråling, alltså 5G-mobilnätet. Och, och, och det är en, en, en större rörelse nu, och, som också var uppställd till, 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 till Folketingsvalet, som, som inte tror på myndigheterna på det punkt. Vi har också hela diskussionen om, uh, om vaccination, uh, som ni säkert också har i, i, i Sverige. Så, så, der är så någon, och Det är ju klart att när det så kommer några nyheter om det från några andra källor, så säger man, Prøv at se här, det är det de, de etablerade medier inte vill skriva, men vi vet ju att det är så det är.” mm. Alltså, exempel... Alla danska medier är i stort sett eniga om att at, at det är gott att vaccinera sina barn, och de är också stort sett eniga om att, att det inte är någon fara med 5G-strålning. Men om man tror på, på det, så är det ju klart, så vidareförmedlar man de nyheter øh, som kommer, som stöder en sak, øh, vilken roll har, har en sån som Donald Trump i detta? I det att han bassonerar ordet fake news i alla sammanhang och, och väldigt tydligt bassonerar ut ett tvivel på, på eh, de stora institutionerna. Han har ju en, en stor roll. Alltså det är så är var de eller två år sedan, där han hade sett ett, ett tv-program på, på Fox News om, om Sverige. Um, jag vet inte om det är någon som fann ut av vad ena var han hade sett, men, men var han ju så tweetade, kan ni se vad som sker i Sverige och så plötsligt så gick det ut över hela världen. Så, så ja. Men, men någonstans i, den här, i allt det finns det något bra som kommer ut av detta? Det här. Det här allt detta nu att vi inte kan lita på någonting, och så, om vi ska leta efter något, någon positiv effekt av detta? Jag tror att det är eh, just det här att vi, vi, vi ser problemet och det tror jag är jätteviktigt. Eh, för att jag tror att liksom när internet först kom så hade vi en ganska romantiserad bild av vad det här skulle innebära. Att nu så skulle vi liksom, alla skulle gå omkring med hela världens uppslagsverk i sin telefon och allt skulle bli bättre och smartare. Eh, och sen så sen nu så ser vi problematiken med att vem som helst har en digital plattform som gör att man kan sprida saker som inte nödvändigtvis är sanna. Eh, och i och med att vi ser det här problemet så tror jag att också att man faktiskt kan utveckla strategier för att optimera de positiva effekterna av att liksom kunna använda sådana här digitala plattformar för att sprida information. Det, det är information. någon medvetenhet som kommer? Precis, och, och, och liksom minimera då de negativa mm. aspekterna. När, när, liksom, när bilen kom Först så var det ju jättefarligt att köra bil, men sen så utvecklar man efterhand trafikregler, hastighetsbegränsningar, men även bilbälten och airbags. Förhoppningen är ju liksom i framtiden att man ska kunna... Och mugghållare kommer ju också. Ja, det är bara en sån sak. Så att i framtiden kanske vi kommer ha lite mer airbags och trafikregler även för sociala medier. Så detta kan vara en naturlig fas i att vi lär oss en teknik och hittar ett nytt förhållningssätt? Ja, men precis. Tror du på det också? Ja, för det är ingen jag om att sociala medier har kommit för, för att bli, och många är så på dem. och Det ger ju också möjlighet för att interagera. på, Det är också positiva det. Du, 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 du kan följa med i vad, vad dina vänner kompisar, som du normalt inte talar med, vad, vad, vad de går och gör. När du stöder in i dem här nere så har jag lite att säga. Det är någon, någon fördel med det, men det är ju klart att vi ska lära oss att vara, vara, vara mer kritiska för de saker som sker på en... Ja, men för, för jag tänkte på det vi, ni pratar här om, om, att man tvivlar på vaccin. Jag tycker det är liksom en bra, en bra parallell, för jag har hela tiden känt just att ja, men principen med vaccin är ju att vi tar något skit, och sen tar vi, som vi inte vill bli för sjuka av, tar vi tillräckligt lite av det och stoppar in i kroppen och sen bygger vi upp någon, något försvar mot det. Och jag har ju alltid tänkt att Donald Trump är lite grann som vaccin. <laughs> Så länge inte världen går under medan han håller på så kanske vi hinner öva upp oss och bygga upp ett samhälle där medborgare runt om i världen kan hitta nya sätt där vi faktiskt slår vakt om ett klokt, civiliserat, gott samhälle globalt. Så är vi inte lika känsliga för de här. Kanske en naiv syn, men, men förstår ni jag tänker? att ja, alltså, vi, Nu håller vi på att öva oss på att bygga ett nytt typ av globaliserat samhälle där vi liksom är mogna för att klara ja. sånt här. Jag vet inte om amerikanerna håller med dig om att han är ett ofarligt vaccin. Men, men jag Nej, jag vill jag säga att det är ofarligt Nej. för det är, det är jävligt Vi Jag vet inte vilken dos vi tog bara. Ja. Det är det som ja, är... Men ni förstår ja. principen att vi håller just nu, håller vi, vi håller just nu på att öva upp någon motståndskraft. Ja, men jag, tror, jag tror att du är inne på något och det är lite det jag liksom också lite menar. Är också att vi får lära oss av det som händer nu. att, att liksom faktiskt snabbt bygga upp strategier. Och som här i Sverige kan vi också på något sätt, även om vi i Sverige liksom har liksom högt förtroende för fria medier och forskare och, och så, så tycker jag ändå att det är viktigt att man ser det som händer i världen och när det kommer till vaccinmotstånd det är ju också liksom ett sånt här eh, exempel. I Sverige har vi inte den typen av problematik, men vi ser det i andra delar av länder. Så det är viktigt också att man observerar vad är det som har gjort eh, den utvecklingen möjlig i de länderna och att man liksom också när det kommer till demokratin och demokratins varande så har man ju liksom under väldigt lång tid sett att demokratiseringen i världen ökar och man har nästan känt att det här är en utveckling som sker av sig själv utan att man behöver anstränga sig. Eh, men nu så ser vi de här signalerna på att demokratiseringen plötsligt minskar. Och då är det verkligen att, det är viktigt att vara vaksam på det och tänka på hur kan vi liksom... Ja, men att, att kanske varje generation måste återerövra demokratin. Och den typen av förhållningssätt tror jag att man kanske har tappat lite nu under ett tag. Mm. Håller vi på att vaccinera oss just nu som, som civilisation, som Mänsklighet, är detta eller är det bara ett naivt positivt tänkande? Nej, det kan man ju det kan man ju säga om vi bara äh, husker att säga till varandra det här det var alltså äh, fake news eller det, här, det var inte helt sant, det var någon som hade, hade så, så vi vet med det är att vi ska, ska vara på vakt mot äh, nästa gång. Något det som, som vi såg i, i Danmark i förbindelse med den här diskussionen om den här migrationspakt i december månad, det var att det plötsligt var en massa någon, äh, bots, alltså äh, falska profiler. Och, och Det har jag i personligen inte varit särskilt uppmärksam på, nu. Men, men när man så gick in och fick några experter till att förklara vad, vad karaktäristika är, så, någon, så är det närmare att, att se framöver. Att det här, alltså, om, det är, om det är en, en profil på, på Facebook som inte har något profilbild, men har ett bild av en katt eller några andra saker, och som aldrig själv skriver något, att nu har jag varit på Almedalsveckan eller så, något, men, men alltid kan reach, äh, vad heter det, sänder nyheter vidare. Och Där kunde man se några av de där bots de, de var mycket aktiva, de kunde sända 20-30 nyheter vidare i, i, i minutet. Och där måste man ju ändå säga till sig själv att det är det nog inte något människa som kan vara. Men, men, men det fann vi, sådan en, en handfull eller mer, bara kika lite runt på nätet, som, som var sådana profiler som, som låg och delade saker. Och andra sidan så kan man ju med hela deepfake-tekniken så kan man ju tillverka ansikten och, och ja. människor som... som och de här, är, som här bots är. blir mer och mer avancerade. Så, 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 det är så, så så inte det bara att du kan spotta. Det är en, sporta, en katt. Vet, är det. Det. Nej. Ja, men, men jag tänker på en annan, en annan grej som är fascinerande skillnad mellan Danmark och Sverige. Om vi, om vi tar när vi säljer, säljer och köper hus, så har vi ju en mäklare i Sverige. Jag vet inte vad det heter, heter det mäklare på danska? Eindomsmaeler. Absolut. Eh, men, men i Sverige så har vi ju en mäklare som ska företräda både säljare och köpare och vara någon form av neutral part. Men i Danmark så företräder ju mäklaren helt och hållet säljaren. Att eh, jag ska, min uppgift är, och det vet man om, så vill man inte åka på stryk av en mäklare som säljer så får man skaffa sin egen mäklare som möter den andra. Och då är rollerna tydliga i det att här är en som säljer, här är en som köper. Är det no, alltså att, att vi på något vis skaffar oss någon form av ombud som hjälper oss att... Är det en ny typ av eh, funktion i samhället som hjälper till att bevaka oss? Är det det ni... Är, det, är ni exempel på detta här? Att vi får en ny typ av roll? Ja, det, tog, det var precis där på slutet som jag förstod vad du ja, menade jag med frågan. Jag letade också i panik. Ja. <laughs> du tog jag, mig men på men en men väldigt omväg. Jag tycker ja. det finns något ärligt ja. Ja. I, i den danska ja. rollen, av att här är det tydligt. Det är i, i, i samspelet det händer. Det är inte någon som ska balansera och försöka vara objektiv, utan här är det två, två olika subjektiv som möts. Jag vet inte. Alltså jag försöker ju, eh, jobba mycket med att liksom ta fram fakta i olika typer av frågeställningar, också när det sprids påståenden som inte riktigt är eh, korrekta. Men samtidigt så tror jag att det är viktigt också att individer själva blir bättre på att eh, stå emot det här. Jag, jobbar också, för jag tror också att det är väldigt viktigt också att jobba förebyggande med det här. För det kan man se också att sådana här falska påståenden de sprids bredare. Så även om någon sen kommer ut och dementerar dem så, så når inte de här dementinerna ut i samma utsträckning som de falska påståendena. Eh, så att jag tror att det är viktigt att förebygga det. Man har också kunnat se i studier att när man väl har börjat tro på någonting som inte stämmer, så är det väldigt svårt att få den personen att ändra uppfattning. Man talar till och med om ett fenomen som brukar kallas för backfire effekt som innebär att när man konfronterar en person som har en falsk uppfattning med korrekt information, så blir de ännu mer tvärsäkra på att den här felaktigheten stämmer. Så att jag tror att det kan vara Eh, problematiskt om man bara litar på att någon annan ska komma efterhand och liksom korrigera det här falska påståendet. Så jag tror att alla individer behöver bli bättre på att tänka kritiskt. Men då är det någon form av allmänt sig. samtal där vi ska bli Exakt. bättre? Precis, och jag menar kritiskt tänkande är, är väldigt viktigt i skolan. Eh, man pratar om källkritiken men jag tror också att det är viktigt också att man faktiskt litar på de källor som man bör lita på. Det har du varit inne lite på här också just det här eh, att, att problemet är ju inte bara att man tro på saker som inte är sanna utan att man ifrågasätter saker som man faktiskt bör tro på. Så, som med vaccin till Men exempel. samtidigt har vi ju har vi fenomen som ju handlar om att, att vissa saker ska vi inte ens få säga. Vi, tar, vi kan ta i akademiska världen med hela trigger warnings där vi på något vis, det här är så av någon anledning stötande, så det ska vi inte ens... De sidorna ska vi inte ha i kurslitteraturen. eller Det finns någon censur där vi ska inte ens prata om... Är det, är det inte tvärtom ett öppet, öppet samtal där vi faktiskt får öva oss på argumentationen och bemöta det? nu är vi tillbaka till gamla 17 upplysningstidsideal utifrån Ja, jag, jag motsätter mig vad du säger, men jag, jag ska slåss för din rätt, och, och ja, om det nu är Voltaire eller vem som ligger bakom det här. Men att, att, äh, att vi behöver öva oss på argumentation, öva oss på möta, öva oss på att vinna vårt samhälle. Är det, är, det, är det dit vi måste? Ett större, öppnare samtal? Ja, vi måste också respektera att, att det är andra som menar något, något annat. Kan man säga. Nu nämner du själv censur. Det är en hårfin balans. Om vi äh, i, i media och så vidare säger att det här med, med vaccination för exempel, att antivaccin, äh, det, det vill vi inte höra på, ja, men, men så undertrycker du ju också, och så har du i demokratiska land ju, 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 ju ett annat, kanske större problem, äh, så, så man är också nöd till att vara öppen för att det är folk som ser annorlunda på, på världen. Äh, när vi skriver för exempel om, om, om Rysslands annektering av Krim, i 2014, så skriver vi ju här i, i västen och, och så vidare hela tiden om Rysslands annektering av Krim i 2014 och inte om det kupp som Nato orkestrerade i Ukraina i 2014. Men det är så den mån, som de ser på det i, i, i Moskva och i Ryssland, att, att det var det som sket äh, den gången. Mm. Man kan säga att bägge delar är... Du nämnde Stockholms, Stockholms blodbad. Nu är det väl en, en, en myt också, en faktoid, <laughs> men den här Kristian Tyrann och Kristian ja. den gode stämmer inte det, det vad jag förstått, men, ja. men det är ändå väldigt tydligt två olika exempel på på hur man så att säga, väljer och, och, och tittar på en berättelse. Ja, och så har vi ju sett äh, fake news, eller skräpnyheter, äh, äh, ja, de senaste 800 år. Vi har lige fejrat äh, att det danska flagg fallit ned från himlen over i, äh, i Baltikum för, för 800 år sedan. Vi äh, börjar tro att det inte är sant, eller? <laughs> <laughs> det kan ju godt vara ja. så. Alltså, ja. Det har jag i alla fall läst på, på nätet att det skulle vara. <laughs> um, men, men det är ett mycket bra exempel på det. Ja. Um. Men om vi tittar framåt nu då avslutningsvis, om vi ska eh, vaccinera oss ytterligare, eh, och, och det är många olika roller, vi har politiken och vi har medier, vi har individer, vi har samhällsfunktioner. Vad är ett hälsosamt sätt att ta sig framåt i det här? Att, att rusta för, för sanning och fejk? Ja, men vi har, ju, eh, vi har ju det fantastiska klippet när Hans Rosling sitter med den här danske reportern, har ni sett det i Danmark? Ja. ja? ja. När, han sitter, när han sitter just och säger, eh, det här är inget man kan diskutera, jag har rätt och du har fel. Det är ju att hålla sig till fakta, det, det blev ju en fasciner... det är ett klipp som gick runt mycket här i, i Sverige, jag vet inte om du gjorde det i Danmark. Ja. Men, men, men där är ju någon form av tydlighet att det här går inte så att diskutera, det här är sant. Eh, är det, är det så där att vi håller just nu på att Hitta institutioner, att vi letar upp nya sätt att, att, att leta vad som är sanning och vad som är falskt, att vi, vi hittar platser där vi verkligen kan lita på informationen. Vad är det vi behöver framöver? Eh, vad önskar ni er i utvecklingen? Fler Hans Roslings Ja, alltså, jag, menar, jag tror att det är jätteviktigt att eh, man också har liksom, kunskapsspridare som är väldigt synliga. Eh, och i, i nuläget, jag menar, om vi tittar på forskare och akademin, personer som sitter inne på väldigt mycket kunskap, så finns det i nuläget eh, in, väldigt lite resurser för att faktiskt eh, vara ute och kommunicera om vetenskap. Eh, så, och och som, som, lite som, som du var inne på innan också, just det här att eh, den som är bäst på att berätta en historia kommer vara den som, som vinner. Och, och där tror jag också att det finns ändå på något sätt att man är lite bakbunden när man håller sig till sanningen. Om du förstår vad jag menar. Ja. Ljuger man då kan man hitta på vad som helst som folk tycker är kul att höra. Som och som Fritiof Nilsson Piraten som, som ju spetsade öronen när han hörde talas om en järnspis hade flutit i land på Ven. Men det, det är ju en bra storytelling, yeah, så där yeah. va? Sanningen ja, är mycket tråkigare. Ja, men sanningen är ju tråkigare och därför behövs det också tid och resurser för att kunna paketera det och presentera det på ett sätt som är snyggt. Jag menar Rosling var ju väldigt duktig på det här med sina klossar och gapmind och de här bubbelgraferna och så där, men det kräver ju ett stort arbete. Alltså där tycker jag att man måste liksom satsa mycket mer på liksom kunskapsspridning och kommunikation. Även myndigheter måste också lägga tid på liksom det kommunikativa. Ja, och sociala medier, börjar, ja, men Twitter och Facebook, de börjar väl slutligen erkänna att de har problem med, med bottar, de har problem med, med fake news. Ser du att, att, att det börjar styras upp och det kommer ifrån den stora... För de har ju algoritmer som ju, som ju sprider det mest spektakulära. Är det någon som har starka känslor så skickas det vidare. även om det är, ja, är falskt. Där tror jag det är viktigt att, att vi från politisk håll börjar vara mer kritiska för Facebook och, och, att säga, och Twitter. Och så jag säger, att I har också ett ansvar för att det inte flyter tusenvis eller miljonervis av bots runt ute i, i, i det sociala mediehavet och, och påverkar de här ting. Och Det är, de, de, de är svåra att arbeta med men, men, men där hoppas jag att, att de... Kan man, kan man lagstifta och, och, och så att säga bötfälla och sätta i fängelse att man, att man sprider falska nyheter? Kan det gå så långt? För Det är, det är någonting som i staten kan jag vet ja, att det är önskvärt, men det är ju ett sätt att markera. Det är ju svårt att loggiva om, för är det här en falsk nyhet, eller är det bara en vad ska man säga, mycket skarp vinklad eller överdrad nyhet? Det, det blir svårt. Och så kommer du kanske igen ut i det där censuraktiga spåret, att nu kommer lagstiftarna med våld och makt och domstolar och banker oss för fördi vi försöker säga sanningen om vaccination till exempel. Kan vi använda artificiell intelligens att avslöja artificiell intelligens? Alltså, vi har AI som, som säger, det här är en bot, mm. det här är fake news. Finns det sånt redan? Jag vet att det sker som eh, sån utveckling i alla fall. Jag vet inte hur långt man har kommit, men också med de här liksom deepfake, och eh, jag tror att det är otroligt viktigt att man också forskar mycket på, på just det, för att där kommer det ju vara extremt svårt för en enskild individ att faktiskt kunna bedöma huruvida det här stämmer eller inte. Och där finns ju också den här problematiken, av vad händer när vi lever i en värld när vi inte känner att vi kan lita på någonting? Det tror jag är liksom ett jättestort problem som vi kan stå inför. Ja, jag menar, om man nu deepfake, som ju då gör att rör... Rörliga bilder. Man kan inte lita på några bilder överhuvudtaget. Är det så att vi kommer, nej men det som är rörlig bild eller bild överhuvudtaget, det går inte att lita på? Eller kommer det finnas någon form av markering, någon form av certifiering som gör att det här är riktiga bilder? Kommer vi kunna få någon form av Svanenmärkt Alltså, jag, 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 jag tänker att det är en förhoppning, men samtidigt så är det ju viktigt då att man liksom, eh, satsar på den här typen av, av eh, utveckling också, men man ligger lite liksom efter hela tiden, så det blir liksom, Jag brukar prata om en digital pubertet, alltså att vi befinner oss i det här nya klimatet med de här nya verktygen och de digitala kanalerna, eh, så, så liksom anpassningsfasen kommer att vara besvärlig, den kommer att vara jobbig, men förhoppningsvis så kommer man så småningom utveckla metoder för att till exempel markera sådana här, mm. kunna, kunna se vilka filmer som är förfalskade och vilka som inte är det. Vi, är, du nämnde, vi närmar oss ganska många filosofiska frågor. Vad är sanning och vad är falskhet, som ju mänskligheten har jobbat med länge? Eh, vad finns på riktigt? Och vi går tillbaka till liksom Cartesius. Jag tänker, alltså är jag. Eh, så är jag. Är det live, är det det här att vi tar på varandra? Du är på riktigt, det här litar jag på. Är vi på väg mot sånt att Almedalen, fysiska möten, vi behöver träffas live för, för att det här, det här tror jag på det andra litar jag inte på. Är, är, är det en utveckling? Det kunde det ju vara. Alltså, det är i alla fall riktigt många människor som deltar i Almedalen och i, i det danska uh, så... så uh, Starter det ju där hemma, bakom vår, vår skärm, var enkelt att vi är kritiska och vi är mer uppmärksamma. Vil... Våra tv-tittare är kanske mycket mer kritiska om detta är sant, det som händer <likk> här, än vad vi och för i, i, I skolan, i alla i Danmark och säkert också i Sverige, där lär våra barn ju om att, att kille kritik. Men, men som du själv säger, alltså det är dem över 65 är ju, är ju dem som sprider mest Och där, där tror jag det är viktigt att vi börjar vara enkla och vara mer kritiska överför det de ting, som sker på de sociala medier. I, här i Almedalen vet jag att man, medierna har kallat till möte. Man pratar om MIK. Medie och informationskunnighet, att vi måste bygga upp en, en resistens här med, på, i, och, och en kompetens kring detta här. Är det en, en väg? att Ja. Att, och vad, kan du berätta lite om vad är det är? Ja, det handlar ju som sagt om den här motståndskraften som jag varit inne på lite tidigare. Just det här att... att, att ett, en förebyggande åtgärd helt enkelt. Och Det handlar ju liksom att... Jag menar, det är ju... Det är, ju, det är, ju, det är liksom... Det går inte alltid att avgöra exakt vad som är sant och vad som är falskt, men med hjälp av ett visst typ av tänkande så kan man bli mycket bättre på att i alla fall gradera information från liksom inte alls trovärdig till väldigt trovärdig. Och då handlar det ju om att, att försöka spåra ursprunget till ett, en källa, den här källkritiken som är viktig, eh, att ta ställning till huruvida en eh, så kallade experter trovärdiga eller inte, och man kan hitta andra källor som bekräftar det som en källa säger och så vidare. Så att den typen av grundkunskaper eh, tror jag är extremt viktigt och alla behöver bära med sig det. Och som, just med tanke på att äldre människor delar en massa falska påståenden... Jag det på dig och äldre människor. Nej, det, är bara, det var för att du, var, för att du, du var inne på det. Jag vill bara <laughs> Men just det där att vissa tror att det räcker att vi bara lär liksom bar barnen i skolan de här färdigheterna. Men det här Vi måste jag vinna liksom, det hela det tiden. Det måste vara liksom en bildningskampanj, ja. tror jag, som genomsyrar hela samhället. Och utifrån det, vilken roll har akademin i det här? För jag menar akademin har utifrån kritiskt tänkande, det finns vetenskapsteori, kunskapsteori, alltså på i regel filosofiska institutioner. Som är det en allmän så att säga, uppbyggnad av en förmåga att bedöma relevans? på en filosofisk nivå, ja. kan, kan det vara ett sätt att bidra från akademin? Ja, men det kan måske vara svårt för den vanliga borgare hemifrån uh, Facebook att förstå den där meget, uh, akademiska tillgången. Till uh, så, så, så det är måske viktigt att, att vi har ett, ett mix, av det, att man också lär helt konkret hur man uh, är, är jag killekritisk uh, där hemma innan man uh, delar något med, med, med min vänner. Avslutningsvis, eh, hur ska vi som individer skulle säga, ge några tips på hur man, vad är ett bra grundläge i förhållningssätt till kritiskt tänkande? Eh, det är det ena. Och det andra, var kan jag vända mig? Bra sätt att, så att säga, söka information som är sann. Varsågod. <laughs> eh, ja, var det tre frågor? Nej, men det nej, var två. två frågor. Eh, nej, men jag tror att det är viktigt med eh, som sagt med det här kritiska tänkandet. Att också liksom när man ser någonting, det man, man tenderar kanske att när man reagerar känslomässigt på någonting så tenderar man med att vara snabb och dela vidare saker. Så det är viktigt också att tänka på det, liksom att man eh, inte bara kan gå på sin känsla utan man måste liksom stanna och tänka logiskt också. Vi har liksom också den här tendensen att vara okritiska till sånt som bekräftar det vi redan tror, att det är först när vi liksom, eh, någonting går emot våra förutfattade meningar som vi ifrågasätter sanningshalten. Ja. Så just det där att vara kritisk till till informationen man stöter på, men också till sig själv och liksom ens förutfattade meningar. Men sen så tror jag också viktigt just det att, att också faktiskt, det är viktigt med förtroendet också, att faktiskt eh, lita på de som verkligen är experter och lita på liksom, vad sammantagen forskning inom ett område säger. Så även om, även om jag inte kan bedöma det så litar jag på en annan. Ja, men jag extra. tror att det är så liksom, i vissa fall, så är det är omöjligt för en enskild individ att bedöma liksom, med klimatförändringar och sånt också. Då är det ju faktiskt viktigt att lyssna på vad den samlade ja. expertisen inom området säger. Ja, Och kanske inte nödvändigtvis dela allt på, på sociala medier. Alltså, gå, gå ut i naturen och äta det wienerbröd istället. Är också en, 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 man bör kanske också tänka på att, att är det någon grund till att, att, att dela de här sakerna vidare. ut Det blir väldigt snabbt information overload. Ja. Ähm. Emma, Andreas, äh, tusen tack för att ni har varit här och bidragit. Hur mycket förstod du av vad han sa? Ganska. Jag tror att jag, nu tror jag att jag kan danska. Ja. <laughs> ja, vi lämnar över Vennispel. Tack så mycket. Tackar. Tack, ja. tack. Eh, hoppas ni har haft behållning av det här eh, samtalet här i Öresundshuset. Eh, eller om ni har suttit framför tvn eh, hemma, var ni nu sitter, eller borta. Eh, tack för att ni tog er tid Innan vi eh, Denna delen avslutar vi nu, men nu skulle jag bara vilja... Och ni kan, eh, vi kan göra så att vi lämnar sen. Tack så mycket för er medverkan.